Jag drömmer om att det är hon och jag. Fast det nog aldrig blir så. Hon vet säkert om att hon är vacker, så det behöver jag nog inte säga kanske. Eller jo, kanske det. Hon är ju enkel. Alltså hon är ju en sån där person som inte behöver säga så mycket för att man ska tycka om henne. Eller ska jag väl så vet vi egentligen inte. Alltså vi, för att vi känner ju inte varandra, så vi har ju bara pratat lite så här fram och tillbaka, va. Men det känns som att vissa saker, de känner man ju bara av. Jag fastnar i hennes ögon. Fast jag vågar inte titta för länge, för då kanske hon fattar att jag är lite kär. Alltså bara sådär lite grann, och det vill jag inte att hon ska veta. Jag vet inte varför. Kanske är det för att jag tror att det aldrig blir just hon och jag. Hon är ju värd någon som är mycket snyggare och coolare. Alltså någon som är mycket bättre än vad jag är. Fast om jag skulle säga de här orden till henne, så vet jag ju att hon skulle bli arg, för hon tänker ju inte så. Men det där handlar ju inte om det yttre. Hon ser inåt. Precis så som jag gör. Men hennes sätt att vara bara är som att det är mitt egna jag. Alltså jag slutar tänka i hennes närhet. Och jag släpper taget om det här fasta greppet som jag alltid bär inom mig. Att våga. Alltså jag måste våga ta det här steget. Ta den här chansen. Men hur ska jag göra? Alltså grejen är att jag blir jämt så pirrig och nervös och rädd. Alltså för att det ska bli fel. Alltså fel där det verkligen inte får bli fel. Hur såg jag ut egentligen? Vad över helvete gjorde jag? Sa jag något knäppt? Jag minns inte. Alltså var jag rak i ryggen? Eller satt jag som en säck på täten? Helvete, det gjorde jag. Varför svarade jag sådär på den här frågan? Alltså jag kanske petade mig själv i håret för mycket. Eller vad var det som hände egentligen? Jag minns inte. Det rinner av och från mig bara så här, och det blir helt blankt. Och jag kan inte ta mig tillbaka. Det ögonblicket, det går inte att tangera. Jag är en sallad utan dressing. En palett utan färg. Ett träd utan blad. En cappuccino med extra skum utan något skum. En byxa utan ben. Och nu kommer hon aldrig mer vilja snacka med mig igen. Sluta analysera. Lägg av bara, sluta. Nej, men det gör jag väl verkligen inte. Nej, inte det. Nej.
Ja, men det gör du ju visst det. Ja, men sluta, jag gillar henne bara lite, okej? Okay? Ja, visst. Ja, men sluta, alltså jag är bara nyfiken. Ja, det är väl mer än det, va? Men sluta. Varför är det så himla svårt att övertyga sig själv? Det här är ett rum som... som jag aldrig har befunnit mig i förut. Alltså, det får mig att känna mig låst, som att jag befinner mig i ett vakuum. Alltså, där tiden och rummet inte lever omkring mig. Och allt är tyst och alldeles stilla. Och jag tittar var jag är någonstans. Jag famlar omkring så här bara, fast det... Ja, vad jag är, det har jag ingen aning om. Alla rörelser jag gör, de är långsamma. Så här. Det är som att jag dansar tryckare i rymden. Alltså, i verkligheten så är jag ju ensam. Men i drömmen så dansar jag med henne. Den vackraste tjejen som mina ögon någonsin skådat. Alltså hon är så himla fin. Och hennes ögon, de lyser så starkt och hennes hår bara... Åh. Ja. Jag har egentligen ingenting att... förlora. Det är ett fragment som hänger i luften. Alltså en bit av henne och en bit av mig. Och solen. Ja, den reflekterar mot fragmentets kontur och rör sig ivrigt mot längtan. Att sitta och prata om livet. På riktigt. Jag måste det.